Välkomna till den tredje och sista episoden av 24-timmars-fighten. De båda lagen har nu fiskat i 17 timmar och kan fortsätta ytterligare 7 timmar innan tävlingen är slut. Team Brax med Edvin och Sara leder med 10 fiskarter mot Team Mört, Tobias och August som har 9 arter. Lagen har precis ringt varandra och avslöjat resultatet. Eftersom Team Mört har minst antal fångade arter är det de som ännu en gång måste göra ett straff. När affärerna öppnar ska de köpa och äta 10 glassar. Vi planerar att göra ytterligare en 24-timmars fight nästa år. Den här säsongen var lagen tvungna att ha Småland som utgångspunkt och fick endast fiska i sötvatten. Vad vill ni se för slagfält nästa år? Kommentera i kommentarsfältet, gilla filmen och tryck prenumerera så ni inte missar nästkommande filmer. Välkomna tillbaka till sista och finalepisoden av den här tävlingen. Och vi ligger under med en art. Vi fiskade lika bra som de förra, men de ledde med en första, så vi har lite att ta kapp här. Men de har fått ganska många enkla arter nu. Nu har de bara de svåra arterna kvar. Ja, vill vi tro i alla fall. Vi tror det. Men det spelar ingen roll, vi fokuserar inte på dem nu, utan vi ska fokusera på vad vi ska göra härnäst. Och härnäst ska vi bara över på andra sidan ån först och försöka klippa en björkna. Sen sticker vi härifrån. Så nu måste vi skynda oss, August. Det är verkligen. Nu kör vi. God morgon alla storfiskare och välkomna tillbaka till det sista och tredje avsnittet av 24-timmars-fighten. Hittills har vi fått 10 stycken arter och vi ska inta den 11:e arten nu. Vi står utanför en mack här nu och väntar på att den ska öppna. Det är så tidigt på morgonen, men vi ska köpa fiskekort och åka till en sjö precis som ligger här borta och försöka få regnbågslax. Och vi har typ aldrig fiskat regnbågslax. Jag har fått regnbågslax, men inte så här riktat riktigt efter regnbågslax. Så det blir lite nytt för oss, men jag tror faktiskt att vi kan knäcka den. Vi har tagit oss till andra sidan av ån där jag tidigare, bara för några dagar sedan, har hittat en djuphåla där som det brukar ligga, eller jag fick typ björken i varenda utlägg. Får jag hoppas att det är så nu också. Så som ni hör så är jag lite andfådd därför jag har sprungit, för nu är det bråttom, August. Ja, jag håller på att tackla upp här. Ja. Ingen tid att förlora alls här nu, utan det är bara att tuta och köra. Och kasta på botten ska vi fiska med maggot eller majs. August, nu kör vi. Det gör vi. Ut snabbt här. Kom igen nu björknor och var hemma i er björknahåla. Oh, jag har den. Och den björkna, ja. Jag tafsar. Hur långt det tog det? Art nummer 10 är check, en liten björkna, men det spelar ingen roll. Och nu tror jag att vi har lika mycket som Edvin och Sara. Det är bara att nu måste vi plocka upp allting snabbt. Och sen så ska vi åka tillbaka mot Eksjö. Så det är 2 timmars bilfärd. Och denna kommer nog inte Edvin och Sara få. Men de andra arter som inte vi har. Hej, de är det. Let's go. Vi måste springa nu. Yep. Packa ordning sakerna snabbt. Japp. Med den björknan jämnar Tobias och August ut ställningen och vi har lika ytterligare en gång. Båda lagen har fångat 10 olika arter, vilket är riktigt imponerande. Ja, det här har man gjort förr. Under den här challengen, plockat ihop saker. Plocka upp och plocka ihop. Det är lite vad det kännetecknas av ibland. Men det bästa är om man plockar upp precis efter man plockat upp. Ja, det är egentligen bra, men det är lite så här. När man fiskar själv privat så är det inte riktigt så här man jobbar, men idag är det så. Och igår. August, vi måste springa nu. Ja. Nu finns det verkligen ingen tid att förlora. Då är vi på rull mot regnbågen här då. Nu har vi köpt fiskekort och såklart blev det en glass med. Det var ju liksom extra pris på de här för 10 kronor. Jag måste ladda upp med lite sockerenergi. Måste njuta av en glass. Inte helt fel alltså. Nu ska regnbågen upp. Och kolla, det vakade. Så det? Ja. Det är vakt. Det är gris. Alltså satan, vilket klart vatten där. Det är helt sjukt. Man lär garanterat se regnbågen snart. Vi såg även ett vak här när vi kom ner. Det var typ en regnbåge eller något som var uppe i ytan så här. Och det är bra tecken alltså. Den här platsen tror jag verkligen på. Det är en liten fin vik här ute. En liten rund fin vik. Och sjukt vilket vatten det var. Här tror jag att vi kommer dra. Nu riggar vi upp spöna. Nu kan jag inte vänta med. Måste vi skynda oss här. Nu ska vi börja fiska de här regnbågarna. Och till regnbåge så har jag ett helt vanligt sån här spinnspö. Riggat ett bottenmeter här på. Med en 30 grams päronbly. En liten tafs och sen en krok här. Aha! Och som bete så kommer vi köra sån här
powerbait som troligen är väldigt bra för regnbåge, har jag hört i alla fall. Vi har lite olika såna här powerbait. Här är några såna här kulor, flytande kulor som man bara kan haka på kroken och så luktar de skit och det gillar regnbågen. Och det här är någon deg som man så här degar ihop på kroken typ. Jag tror vi provar den, den ser helt rolig ut. Alltså jag har aldrig fiskat med sånt där. Har du gjort det, Sara? Aldrig sånt här. Jag har aldrig fiskat med sån här skit. Men jag vet att det är jättestopp med powerbait i USA typ. Ja, nu är det power som gäller här, för nu ska vi ha regnbåge. Ja. Det är väl bara att göra en liten boll här på kroken, antar jag. Lite så krokspetsarna kommer fram. Det här är inte min starka sida, så att ja, det blir roligt här. En liten utmaning. Så kanske. Ska det vara större kanske? Nej, jag vet inte. Vi provar. Ja. Prova kasta ut det här metet och se om det smakar på. Proffsmetare som man är så har man såklart en sån här spöhållarklyka med sig. Frågan är var de går, om de går i mitten eller nära kanten, så jag har ingen aning. Vi testar. Det var typ i mitten nästan. Sorry! Det var en regnbåge uppe där. Yes, nu kommer det hugga. Ja, nu gäller det att ta åt spärren innan det smäller. Sjukt. Så jag får nog lagom spärr, tror jag, för det här spöet är rätt lätt. Alltså det här är spännande. Ja, det är jättespännande. Dags för det andra straffet nu på grund av att vi låg en ynka liten nat efter. Och vi ska gå in och vi ska köpa 10 glassar som jag och August måste äta upp. Och jag känner mig inte riktigt sugen på glass för tillfället. August, inte dem. Okej. Ja, vad synd. Jag sitter fram emot att äta några stycken sådana. Här August har vi glass. Vi tar 5 var, August. En god glass vill jag faktiskt starta med, för en glass kan jag alltid tänka mig att äta. Jag vill inte äta 5 stycken sådana här. Så vad ska vi ta då? Den är fin. Det här är en fin gammal klassiker. 2 glassar som jag riktigt älskar. Det är 88 och sandwich. Och de är inte jättestora. Så jag tar nog 2 stycken sandwich. Och sen så tänker jag så här, och en 88 för den är lite större. Och sen, vet du en sån här Calippo som du tog? Ja. Vet du vad de gör? Nej. De smälter. Och sen blir det som dricka. Just det. Så det är typ Coca-Cola typ. Så blir det typ, ja exakt, så det blir som vatten. Ah, smart. Så de tar vi. Ja, det var okej. Nu kommer det hugga. Jag tror det. Va? På min? Ja, det flötet bara stack. Han tog ägget och spottade ut ägget. Vad är det? Alltså flötet stack, så vi tror ju att det var ju något på, men den måste typ ha spottat ut eller ja, jag vet inte vad. Men Flötet har stuckit 2 gånger nu under, men vi har haft lite oflyt här, men vi har kontakt med regnbågen. alltså det verkar verkligen som att de är just här. Det verkar vara lite djupare ut där. Alltså de verkar ju onekligen vara här. Just nu händer det inte jättemycket på bottenmetet där borta. Sara hon sitter kvar där borta och bottenmetar. Så går jag och testar lite spinnfiske här. Jag provar en sån här Nace Blade Runner. Och se om det är en regnbåge som är aktiv, så man kan liksom, ja, som simmar runt och vill hugga på ett drag. Jag bara sula ut den här och köra. Nu blir det en här. Spinnbåge ska vi ta. För att vara tidseffektiva nu så kommer vi äta glassen i bilen medan vi kör tillbaka 2 timmar där vi ska fiska färna, mött, löja och abborre och kanske vi vill se bäcköring. Så August, vilken glass känner du att du vill börja med? Ja, men första glassen ska ju vara god glass. Alltså en glass kan jag faktiskt tänka mig, även om jag inte skulle börja dagen med glass på morgonen. Så en Magnum mandel till mig då, tack, som första glass. Här. Tack. Och jag vill att den här Calippon ska smälta så mycket som möjligt, så den kommer jag äta sist, och därför kommer jag börja med min favoritglass, en sån här sandwich. Sandwich, man ska äta macka på morgonen, August. Just det, ja. Smart. Det är gott med macka till frukost. Tävlingsledningen har granskat straffet som Team Mört har utfört. Både pizzastraffet efter första rapporten och nu även glasstraffet. Ledningen har kommit fram till att de har brutit mot reglerna och måste därför straffas. De har båda gångerna utfört straffet i bilen, något som tävlingsledningen tycker är en slags lindring. Tävlingsledningen har därför bestämt att Team Mört ska få hela 5 poängs avdrag. Skitfiske på er, det kan ni behöva. Ja, du sa det, har du en? Alltså den här har vi kämpat för. Och den är pigg, alltså den fightar bra. Hur känns det då? Men alltså det är en sutare. Ja, det är en sutare.
Vi så trodde det skulle vara en regnbåge. Fail alltså, vi var så sjukt glada här Alltså, att jag... en regnbåge. Ärligt talat så skulle jag gå och typ lägga om det här spöt. Och alltså vadå, finns det sutare här? Jag hade ingen aning om. Det är redan klart. Nej, varför kunde det inte varit en sarv som vi inte har fått istället? Vi tar in den här för att titta på den. Gud vad stark den är. Nej. Sutare! Alltså nej. Nej, en stor också. En grisig sutare. Alltså, det är en fin sutare, men det var inte det vi ville ha. Det här fisket hade vi jättekul igår kväll eller i natt. Och kolla den här äckliga grejen som sticker ut här. Vad är det? Vad är det? Fy! Alltså vi är ju liksom i en regnbågs put and take sjö, så man tänker ju att det borde vara en regnbåge här. Besvikelsen alltså. Fisk i alla fall, vi kämpar lite till. Ja, vi gör det. Men då ska vi avkroka den här och så. Ja, släpper vi den igen. Det gör vi. Vad sa vi om att få fiska vi redan har fått egentligen? Alltså så typiskt, men ja, vi blankar inte i alla fall. Vi blankar inte! Suta-Sara är igång igen. Alltså Sara Sutgall, det är jag det. Herregud. Hur fan alltså, är du slemmig av den där grisen? Nej men usch, det satte sig. Det är liksom inristat i mina händer typ. Men alltså att det fanns sutare här. Är det de vi har sett hela tiden då eller? Det är de vi har sett, det är de vi har haft på allting. Vi aldrig hade, det finns inte ens regnbåge här. Vi lurade. Hur länge ska vi ge det då? Hur länge ska vi ge det? Kanske max en halvtimme till. Sen måste vi gå vidare, för vi kan ju inte fastna på en art så här. Det går inte, då kommer vi aldrig slå Tobbe och August. Vi måste liksom vidare om vi hakar upp oss här. Det börjar bli väldigt kallt i min mage nu. Alltså det isar både i tänderna, i magen och sådär nu. Men ja, det får gå liksom. Vad gör man inte för att få fiska eller vad säga, äta glass? Det låter jobbigt, men när man börjar komma in på fjärde här nu så är det lite kallt i magen kan jag säga. Och som sådär slimigt, äckligt. Det känns som man äter för mycket socker. Sista slatten kvar. Kallt. Nu är vi klara, August. Skönt. Kyligt värre. Det där gör vi inte om. Men vi tog det kallt. Det här går inte alltså, vi har fastnat på den här arten, regnbåge. Alltså, det var svårare än vad vi trodde. Vi lyckas inte, så nu måste vi hoppa över den här för stunden i alla fall. Vi sticker och fiskar sarv istället. Vi har metat upp typ de flesta arter som vi kan göra, men vi har sarven kvar för den fick vi inte när vi körde mäskmete. Så nu ska vi åka och försöka hitta en sarv istället då. Så kanske vi kommer tillbaka till den här regnbågspölen sen lite senare. Hoppas de är med på hugget då helt enkelt. Under tiden som Sara och Edvin plockar ihop och beger sig till nästa ställe kommer Tobias och August fram till ån, där det finns potential att fånga 5 olika arter. Nu är vi framme vid en liten å här, och i den här ån kan man som sagt fånga löja, mött, färna, abborre och faktiskt bäcköring. Bäcköring behöver man fiska på ett litet annat ställe, men just här på detta spottet så kan vi få de 4 andra arterna. Så om de inte levererar här så kan vi bara gå och hoppa till en liten annan del, så kommer vi hoppa runt lite och se vad de hugger på. Och vi kommer börja som sagt även nu med vårt 7 meters toppknutna flötmete, för det är det roligaste och även det mest, jag tycker det är riktigt effektivt att fiska med det också. Så August, jag tänker så här att jag börjar att fiska med maggot och försöker få färna, mött och löja, och sen så kör du med mask för att få abborren. Ja. Jag tror att Tobbe har längtat lite efter det här, alltså i den här 24 timmars challengen. För nu har vi liksom sparat de här enkla, vi säger inom situationstecken enkla, för att vi kommer säkert fastna på abborren eller någonting, men vi säger det. Sen är ju Tobbe så här metarexperten och så, mött-Tobbe och sådär, så vi ser om Tobbe tar en mört alltså. Det får vi säga. Jag tror att Edvin har fastnat på arten nu. Ja, vi får väl hoppas där, för vi har kört en bra bit nu och vi vill bara komma igång och fiska nu här, så jag tacklar upp ett 7 meter och mask på. Så där, då ger jag mig ner här. Ett klassiskt metspö och en maskaburk. Ja, jag testar här först bara. Hoppas att jag kan få en löja eller mött eller någonting snabbt här. Bara lägga ut den i strömmen och låta den drifta med. Jag har den! Nej, där är den mött. Art nummer 11, check. Och jag sa ju att det var Ag sa det att jag var möttmetare. Så här har vi Team Mötts första mött. En liten dock, men naggande god. Den giltas. Du kunde fiska mött. Jag kunde fiska mött. Har levt upp till sitt namn. Och vi sa ju att mötte var enkel art i alla fall. Där hade vi rätt. Ja, där hade vi rätt.
Men jag misstänker Tobbe, har du en liten krok på dig? Jag har en liten krok på mig. Ska vi kolla om vi bara kan gå bort här nästan på samma bara tagning så försöker vi Var det löja där? Ja, det kan ha varit en löja där för att det var flera löjor för det var i ytan och plockade. Det kan vara färna med men släng i den ganska snabbt där så går vi bort och kollar där direkt. Jag tänker att jag kan vara kvar här och hänga på med dig här. Vad såg du dem, August? Precis till vänster om bryggan där. Ungefär i mitten ut på bryggan, lite längre än mitten. Det är riktigt små löjor. Ja, jag har den. Den löja. Inte långt efter så blev det art nummer 12 check och det är en liten benlöja. Eller den är inte så liten, den är okej size. Så nu kan vi fånga abborre och färna här snabbt. Ja, sen har vi verkligen dratt igen här. Det har vi verkligen. Så jag tar och släpper i den här. Hej då med dig. Och sen så tacklar jag om här. Så istället för en liten maggot på en storlek 16 krok så sätter jag på typ 2 stycken maggotar. Så ser man kan få en färna här. Och jag kör lite annan taktik. Jag kör stor mask hyfsat för att få antingen abborre eller färna. Exakt. Tobias och August har börjat avancera. Men med 7 poäng mot Team Brax 10 har de en lång väg tillbaka. Det de inte vet är att Sara och Edvin fortfarande kämpar med deras 11:e art. Då har vi anlänt till sarvspotten här. Kört bil typ 20 minuter och nu har mäskhinken åkt fram igen här. Så jag har knådat till några mäskbollar, ska kasta ut några här. Vi är i värsta så här träsksumpen här. Och sarv, de gillar så här näckrosor, vass och gräs. Så nu ska vi försöka plocka en sarv här då. Vi har åkt ända hit bara för den jäkla sarven. Nu tar vi och slänger i de här. Egentligen måste man inte mäska för sarv, men jag tänker att vi mäskar här och sen så kan vi gå runt lite och leta dem och sen så kanske de samlas här borta och då kan vi bara dra dem på löpande band sen. Sarvar, de gillar maggot, så nu kommer vi köra med maggot som beta här. Det är typiskt sarv tycker jag. Älskar de här små larverna liksom. 2 stycken blir det. Jag ser att de är uppe och vakar här precis bakom oss nu. Så vi får se hur lång tid det tar innan det hugger. Nu bara hoppas att det är rätt art va. Det kan ju vara mört, det kan ju vara allt typ. Ja, kommer det hugga. Och du är mitt på ju. Ja, där är uppe i ytan hela tiden. Nu! Och jag har den! Det ser ut som sarv faktiskt, för den lyfter flötet. Det är lite typiskt faktiskt att de lyfter upp det så här så flötet åker upp. Jag tror det är sarv, Sara. Vad sjukt. Nu! Nej! Det släppte! Och mitt spö släppte också nästan. Tror du det är sarv där alltså? Jag vet inte. Det får vi se nu. Ja, ta ett kast till. Ja. Måste bara ta den och se vad det är. Sen kan båda börja fiska. Om det inte är sarv så får båda kämpa. Nu. Mitt på där. Oj. Nu, direkt. Kolla där borta var massa stim. Ser du där borta? Alltså det är massa fisk här. Vad är det här? Det är asmycket fisk här. Ja nu, hugg då! Tänk att det är något annat som vi har här. Tänk att det inte är så här. Kom igen nu då. Ner under ytan nu då. Nu! Ja! Nej! Vad är det för något? En mört. Nej, en mört! Aj. I med den igen. Det var inte bra alltså. Den vill vi inte se. Nej. Saven ska vi ha. Inte mört. Jag visste det. Alltså mört är typ den vanligaste fisken att få så här på meter. Det är lättaste. Kanske sätter på majs typ och sålla ut mörtarna. Jag vet inte. Vi brände 3 timmar på regnbågsfiske. Det är inte okej. Nej. Så nu måste vi steppa upp här, Sara. Yes, då ses vi snart med sarv då. Det gör vi. Det där var ju riktigt nice, August. Nu hoppas vi på en färna snabbt. Eller abborre. Båda. Mött, ja. Som sagt, jag är en möttfiskare, men mött har vi redan haft ett par nu. Så den får åka i igen. Nu vill vi ha en färna. Där. Och vad är detta? Det är en till mött. Typiskt att jag ska få så mycket möttar. Jag vill så gärna ha en färna istället. Hej då. Jag tycker vi går. Ska bara 1 minut till typ. För jag fick precis en mött. Så 1 minut till. Där.
Abborre. Nej, ja. Vad är det för art nu? Är det 13? Det måste det vara. Det är 13. Art nummer 13 var en abborre och den trodde jag att vi skulle fastna på. I alla fall här trodde jag. Här, alltså inte att vi skulle få den så här snabbt i alla fall. Inte att vi inte skulle få den, men jag trodde det skulle ta längre tid. Så nu är abborre check också. Pling! Och sen så har vi 13 arter. Och nu börjar vi komma upp lite antal. Om vi kan få en färna nu bara inom en kvart eller någonting, då har vi en riktigt bra plan för de resterande timmarna. Om vi måste kämpa med färnan, då blir det jobbigt framöver. Ja. Så vi får skynda oss nu. Ja. Som alltid skynda. Ja, som alltid på det här challenget. Vi ser det här som en stor succé ändå. På 3 arter inom loppet av ungefär 30 minuter på ett och samma ställe. Men nu så ska vi bara fokusera på färna här en stund tills vi får den. Och då tror vi mer på att flytbröd, ni vet det vi köpte igår. Det tror vi mer på just nu när vi ska fiska efter bara färna. Ja. Nej, det var en sarv. Jo, nej, jag skämtar inte. Jag såg den. Alltså jag hade den i luften ju. Jag såg att det var en sarv, Sara. Jag hade den nästan. Nummer 1. Ja, nej. Släng bara ut en bit här får vi se. Jag har den. Ja, jag fick den. Yes! Jag fick en sarv. Kolla vilken gris också. Det här är en riktig praktsarv alltså. Kolla ryggen på honom. Kolla ryggbred. Det var inte den största, men efter typ 40 missade så fick vi egentligen en sarv. Sjukt fina små rödfenade guldfiskar typ. Kul, Sara. Vi har den nu. Art nummer 11. 11. Nu måste vi måste knäcka regnbågen. Och vi måste knäcka alla andra arter. Vad skönt! Det var skönt. Det var det här vi kom för. Det var där vi kom för och vi löste det inom typ en kvart i alla fall eller något sånt. Ja. Så ja. Kul, vi släpper i den här fina stora praktfisken så får han gå vidare. Ja. Hej då! Men det roliga när man kör sådana här tävlingar och ska fånga arter är ju att storleken inte spelar någon roll. Exakt. Det är ju kul att fånga stora fiskar, men här är det verkligen bara att hitta arten som gäller. En sarv! Det är en sarv! Det är en sarv! Det är min första sarv! Vilken dubbelsarv! En sån här minisarv, men oj vad fin! Dubbelsarv, vi är bra på att ta dubbelfiskar. Det är alltså så fort vi får en, då får vi 2. Ja, verkligen. Vi borde få dubbla poäng för det här. Jo, men det borde vi typ få, alltså herregud. De är så små. Är det PB för dig eller? Det är ju typ det, jag har aldrig fått sarv. Woohoo! Så vi jobbar på PB:n här. Spänningen ökar och tiden tickar. Just nu står det 8 poäng till Team Mört och 11 poäng till Team Brax. Tobias och August har förflyttat sig 5 minuter med bil där de ska testa en ny metod som ingen använt tidigare under den här säsongen. Nu ska vi rigga upp då för färna här. Då tar vi fram en liten bit franska här. Vika och sen trä på med kroken. Men nu känner jag att den här är ganska torr eller så vi får se hur länge den håller. Kanske blir att jag får sätta på ganska snabbt igen. Ofta så brukar det bara gå ett kast och sen så får man byta brödbit ibland så. Och så har man då ingen tyngd, inget flöte eller någonting utan bara en krok på linan. Och ska den följa med strömmen. Och sen rätt vad det är, förhoppningsvis då ska en färna hoppa upp på ytan och ta brödet. Där ja. Ingenting här, så vi måste skynda oss vidare mot nästa ställe. Det här är stället August som kommer leverera nu. Ja, vi brukar hugga nedanför busken där. Som typ 15 meter kommer det hetaste. Oh! Ja, jag har! Vad händer Tobbe? Jag har fin färna. Är det så? Ja. Du får inte tappa den där. Kan du komma ut och hova? Vad fan, men jag kan ju inte gå här ju. Vad fin den är. Jättefin fisk. Du ska hova själv då? Jag kan försöka. Ja, alltså pressa in den lugnt, försiktigt bara. Vad glad jag har blivit att få upp den nu. Tobias har lyckats kroka deras 14:e art, en färna. Färnan är för sin storlek en väldigt stark fisk. Och då det är strömt där de fiskar, i kombination med att det också är mycket växtlighet, måste Tobias gå nerströms för att kunna landa den. August tog inga stövlar och kan därmed inte hjälpa till att hova.
Till råga på allt har nu färnan gått in i lite gräs och Tobias får inte loss den. Jag känner att den fortfarande är där. Okej, nu är jag blöt för resten av dagen. Hit med hoven. Den är loss, jag behöver hoven. Kom igen nu. Det är en fin färna. Ja! Jag har den August. Och jag är helt dyngsur. Du har färnan men du är helt dyngsur. Ja. Den är fin ser jag ända härifrån. Den är fin men jag fick den. Åh, Vilken episk kamp August. du det här var så hjärtat höll på att stanna. Så du bara, sista stället. Annars får vi, så här, vi börjar prata om att ge upp. Ska vi ge upp färnan liksom? Tobbe, alltså det här kan jag inte beskriva med ord hur lättad jag känner mig nu. Jag darrar. Även om det känns det så har vi faktiskt inte försökt jättelänge på den här färnan. Men våra första 2 ställen levererar inte och då börjar vi bli oroliga. Så det är viktigt det här stället som jag vet att jag brukar få på våren. Men jag har aldrig fått det här under sommaren för jag har aldrig testat. Men det levererade. Så himla skönt att vi kan bocka av art nummer 14 färna. Och nu tror jag att Edvin börjar få det lite svårt att komma ikapp oss. Men jag ska inte jinxa det eller någonting. Men det känns bra nu. Vi har fortfarande någon art som vi vet att vi kan kanske få här nu. Ja, som vi har 2 som vi vet att vi kan få. Och en som vi tror på. Ja. Men ta och visa upp den för kameran här. Ja. Så får vi... Den har legat här nu i hoven i vattnet. Kolla det med så den inte hoppar i här. Titta vilken fin färna. Så som sagt, art nummer 4, färna. 4 sa du? 14. Art nummer 14, färna approach. Check. Så alltså vi får nog skynda oss ändå. Det blir direkt så tajt om tid. Ja, så släpp i den där så kör vi. Och jag är redan blöt nu. Jag fick offra mig för färnan. Jag tog med mig stövlar. Men jag gick ner till knäna. Så jag kan lika väl gå ut här. Hej då färnan. Lev ett bra liv. Ja, du ska se mig utåt. Jag gick ner till knäna. Ska vi ta av min stövel här. Vad gör man inte för 24 timmars challenge och färna när det är dags? Fastnar en färna i vassen får man se till att ta loss den. Om man ska vinna över Edvin och Sara, för de är ett starkt team. Absolut. Så vi måste verkligen göra vårt allra bästa för att vi ska ha en chans att slå dem. Så... Men det bästa just nu är att bara skynda oss vidare tror jag. Det är det. Till nästa art. Det är det. Så fortsätt gå igenom den här långa vassen. Och hoppas att det inte kommer en huggorm som sinkar oss. Så vi måste åka till sjukhuset. Det hade varit synd. Med bara 2 timmar och 13 minuter kvar av tävlingen lyckas Tobias och August fånga sin 14:e art. Riktigt bra krigat. På grund av deras 5 poäng som drogs av har de endast 9 poäng och är 2 poäng bakom Team Brax. Hur mörkt det än såg ut tidigare så finns det chans för en comeback. Nu på den här sista arten vet vi inte om det är, men nästa art i alla fall. Så ska vi åka ungefär en timme. Och jag har rekat den här arten innan faktiskt så jag känner väl mig hyfsat säker. Men återigen, fiske är fiske så vi ska ta den. Inte kanske bra att det blåser så jättemycket, det kan vara lite krångligare. Men vi gör ett tappert försök på den arten och vi hoppas kunna få den. Så jag tror på det. Nu är vi tillbaka där allting inte hände innan. Vi är på Saras favoritsutarsjö här. Där vi ska få en sutare. Nej. Vi åkte till andra sidan här nu. Och ska prova om det är bättre här än på den sidan vi var förut. Vi var tvungna att åka tillbaka hit. För vi har liksom inget annat att fiska än regnbåge kvar typ. Vi har lagt ut 2 bottenmeter med powerbait, deg på. Och såna här bjällror. Så snart kommer vi höra så här ding ding. Då är det fäll. Då är det bara springa typ 1 meter här och bara göra mothugg. Hoppas vi att det inte är sutare då. Nej, det hoppas vi inte, en powerbait-sutare. August, han sprang in till sig. Vi åkte hem till honom. Han gav mig ett par nya byxor. Ett par strumpor som inte var blöta. Och ja, vad är tanken nu August? Vi ska ut och pimpla. Ska vi pimpla abborre? Det har vi redan fått. Ja men nej. Röding? Nej, det får du se. Det får vi se. Ska vi sticka då? Vi sticker. Häng med nu så får ni se på något spännande här. Första gången vi använder båt den här turneringen. Ja, nej. Nej, för första gången vi använder vår egna båt i den här tävlingen. Så blir det. Feta båtar och prylar för en kille. Allt är custom och kostar 1 mille. Dundrar över fjärden i 40 knop. Det hänger i luften, vi kommer dra stort. Feta båtar och prylar för en kille. Allt är custom och kostar 1 mille. Dundrar över fjärden i 40 knop. Det hänger i luften, vi kommer dra stort.
Nu ska vi försöka att lokalisera var den så kallade norsen, för det kanske jag inte har sagt, var den här norsen befinner sig i sjön just nu. Och den kan ju byta lite plats och sådär. Men jag tror vi har några här, det kan vara på 20 meter. Hoppas att de inte alla är så djupt, för det kan ju vara ganska jobbigt att ta sig ner dit. Så jag kommer åka runt här i en djuphåla och se vad vi hittar, kanske först lite större koncentrationer. Så ju större koncentrationer vi har av nors, desto mer lönsamt känner jag att det är att släppa på dem. Till det här fisket så har jag valt ett pimpelspö med lina på, ett sänke, en lång tafs för att inte skrämma fisken och sen en liten mormyska i änden som jag agnar med en maggot. Så här går min pirk ner mot norsen här, och det är ett tätt norstim ser det ut att vara. Jag hoppas att det är nors. Det kan ju vara något annat med, men troligtvis är det väl nors. Skicka lite. Kan ha haft direkt, jag vet inte. Eller så var det bara... Jag hade i och för sig dagmas. Fan! Jag hade i och för sig dagmas sist. Undrar om det är bättre. Jag tror jag har den. Tror du med? Jag tror du med. Jag vet inte. Jo, jag har den. Jag har den. Så är det försiktigt i kanten bara. Det kan ha släppt. Jag känner inte längre. Ja! Norsen! Ja, August! Ja! Lukta på den ska du få känna. Känner du? Ja. Gurka. Ja! Art nummer 15 är det, va? Ja. Art nummer 15. Check på den. En art som vi inte trodde vi skulle hinna, men det gjorde vi. Noss. Och den här luktar gurka. Jajamän. Och jättebra, alltså det är inte jättekul spottfisk. Men titta här på munnen, vilken stor mun den har. Ser ut som en alien. Och vi har fått den arten när vi har pimplat och så tidigare, jag och Edvin. Så jag hoppas att inte Edvin kommer på att man kan pimpla dem nu på sommaren också, från båt. Och lite roligt, för jag var ju här och rekade då för 3 dagar sedan. Och efter ungefär en halvtimme så hade jag en nors. Och ungefär efter en halvtimme nu med så hade vi en nors. Så det var lite roligt. Och jag kan känna gurkdoften faktiskt bara här när du håller den där borta liksom, Tobbe. Så det är verkligen att lukta gurka. Och det är en bra betesfisk för abborre, gädda, gösen, öringen. Många som äter nors där. Den lever pelagialen då. På 15 meter fick vi den. Och nästa art som vi ska åka fiska nu, den älskar nog såna här nossar om den skulle levt i en sjö och inte dit vi ska åka och fånga den nu. Nämligen vi ska åka till en liten bäck och fånga öring. Jag tror inte det går nossar i bäckar, men öringar älskar såna här i sjöar. Så vi tar och släpper i den här lilla finingen och sen så åker vi snabbt och fiskar bäcköring. Vi ska i alla fall göra ett försök. Ett tappert försök. Så nu kör vi! Stort grattis till Tobias och August som nu lyckas fånga imponerande 15 olika arter. Med gasen i botten åker de till närmsta bäck. De har 37 minuter på sig att fånga en öring. Och med det självförtroendet och flytet som de har just nu känns det inte alls omöjligt. Edvin och Sara fortsätter att fiska efter regnbåge. Men den arten tvärvägrar ta deras beten, hur mycket Team Brax än försöker. Vi får tagga till sista arten nu tror jag. Jag tror inte vi hinner något mer. Utan det är den här bäcköring vi behöver få. Och sen har vi typ slut på arter vi kan fiska. Vettigt. Anledningen till att vi inte fiskar den lätta arten gös är att vi måste åka en så pass bra bit. Så vi antar att vi hinner nog inte där och vi har inte prioriterat den riktigt. Vi tror att vi är lättare chans att få en bäcköring faktiskt inom tiden som är kvar. Så därför satsar vi på det. Nu har vi kommit fram till ett potentiellt ställe där vi skulle kunna få en bäcköring. Och bäcken är inte alls stor, så att man får verkligen vara försiktig här när man sätter ner sin krok. Och en liten krok och en liten maggot tänker jag ska göra jobbet. Sådär. Ta en snabbt nu. Jag har den. Kom. Inte ditåt. Kom. Den är fin. Vi gör så här, jag bara landar den i tafsen här. För jag vill inte hålla i den mer än möjligt. Krokad. Vi har en öring. Vi har en öring. Och nu eftersom de är ganska känsliga så låter den vara i vatten. Art nummer 16, check.
Och 16, det är ett jättebra tal. Och vi avslutar på topp med en fin bäcköring som gitar som en öring. För det är samma art. Ta det jätteförsiktigt. Och sen ska vi titta på den här. Titta vad fin. Nu kan inte bli... Titta. Öring. Check. Jajamän. Jättefin. Nu tar vi kroka av den. Japp. Mina damer och herrar, klockan är slagen. Det har nu gått 24 timmar sedan de båda lagen fick börja fiska och vi har ett resultat. Nu måste de veva upp sina beten för att sedan åter bege sig till Hundsnäsen i Eksjö, där de startade för att avslöja resultatet för varandra. Pallar inte alltså. Jag vill somna nu. Ja, man har ju typ suttit och sovit här senaste timmen. Vad har vi att säga nu? Alltså vi misslyckas. Tiden är slut, vi måste veva upp spöet nu och vi fick ingen regnbåge. Ingen regnbåge. Men vi är nöjda med resultaten då. Ja. Vi har gjort bra ifrån oss, så nu ska vi sticka upp till bilen, åka och möta upp August och Tobbe och så ska vi se vem som har vunnit den här fighten. Ja, det ska faktiskt bli spännande och vi hoppas att ni tycker att det har varit kul att följa oss lite också och att ni kanske blir inspirerade till att gå ut och meta en mört eller någonting. För det är ju sjukt kul. Vi i Team Mört känner oss riktigt stolta med vår insats. Helt sjukt, vi har åkt bil och fiskat inte lika mycket som vi har åkt bil. Nej. Men det gäller att vara på rätt plats vid rätt tidpunkt och ha lite flyt. Och har rekat flera platser innan. Absolut. Så nu ska det bli väldigt spännande att åka tillbaka och se hur det gått för Edvin och Sara. Jag är absolut 100% nöjd med vår insats. Ja, alltså har de fler arter än oss, då är det bara hatten av känner jag. Alltså, då har de gjort ett så sjukt bra jobb. Alltså. Riktigt bra jobb. Så att vi kan inte göra mer än vad vi har gjort. Så kan vi säga. Omöjligt. De görs, men nej. Nej, det går inte. Jag har inte hunnit. Jag har inte hunnit. Så vi får sticka nu. Ja, vi drar oss. Är du trött, Edvin? Jag pallar inte mer nu. Jag orkar inte mer, jag är helt slut alltså. Det är kört nu. Efter rapporten i morse så var det ju många vanliga eller enkla arter som fortfarande inte var tagna. Det har vi sagt till varandra. Så jag tror ju att det är ganska många arter ändå som Team Mört har tagit. Jag tror att möttarna har legat i bra på slutet här nu och hämtat sig. Vi får se, men jag tror att de har fått typ så här 15 stycken. Ja, jag tror typ också 14, 15, kanske 15. Och det är skitbra i så fall. Ja, men de ligger risigt till ändå ju. Ja. Det gör de. Ja du Tobbe, vi låg ju efter här i båda rapporterna. Jag fick käka pizza och glass. Ja, men... Det var taktiken. Ja, det var taktiken var det. Men hur tror vi att det gick för Team Brax då? De hade ju tagit alla vanliga arter, så jag tror de hade problem med sista episoden. Men de hade nog ändå, jag tror de saknade sarv och de saknade någon annan regnbåge. Regnbåge tror vi. Och sen har de säkert piskat upp något till. Så jag tror de slutar på 13 eller någonting. 13 tror jag. Ja, jag säger nog 13 här faktiskt. Vi är väl nöjda liksom Vi är med nöjda. vår insats så. Vad mer kan vi göra? Vad säger du Sara, var det kul? Ja, det har varit jättekul, men nu är man ju så taggad på att sova. Jag rekommenderar er att inte testa det här hemma. Dags att avslöja resultatet och Edvin har sagt att Team Mört ska börja. Så efter rapporten så har vi fått björk, jag ska se om jag kommer ihåg. Men vi kan ta varannan då. Ja, björkna, Löja, mött, abborre, färna, nors. öring. Ja, Det var dem. Jäklar. så vi landar på 16. 16. Det är bra. Det är bra. Bra det. Ja, Det är Frågan är bra. om det räcker alltså. är det Ja, så? Ja. Hur många har ni då? efter rapporten. Okej, nu droppar vi bomben. Håll i det här nu. Nu kommer hela bilden börja skaka snart. Ja. Efter rapporten så har vi fått sarv. Är det sant? Ja. Det är sant. Det är sant. Okej, Så vi körde fast lite. har 11 stycken. Det är det. Okej. Ja, men det men är riktigt bra jobbat. Ja. Men grattis, det är vilka bra. coola arter ni har tagit. Vad tror ni att vi fick på spigg då? I Vättern. Ja. Ja. Sjukt. Jag visste inte ens att det fanns spigg där. Alltså. Nej, Jag det visste inte är inte lätt att känna till liksom. Att Nej, man kan helt leva sjukt, ja. både så. Men du är bonde så du har ju koll på sånt. Ja just det, bonde, det är ju därför. Jag kommer inte ihåg, när vi trollade med rader förra året så var det Jo. massa spigg i Jo, hamnen. det var det alltså. Ja, Nu när jag tänker efter så var det ju det.
Och vi pratar om spigg typ varje dag. Vi bara ska få åka och spigg. Varje dag, alltså i hela en dag. Alltså det känns som att det är typ en vecka långt liksom. Ja, men det gör ju det. Ja, Det finns ju ett liv innan man Helt sjukt. Tiden är så still liksom. Ja, men jag har många frågor här. Men vi får snacka om det. Och för alla ni har det så bra. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och sen kan ni följa alla oss. Vi orkar inte stå bredvid varandra för vi luktar så illa. Ja. Tack så mycket för att ni har kollat hörni. Superkul. Ha det bra alla storfiskare. Hej. Tja. Ett stort grattis till alla deltagare för en väl genomförd tävling. Båda lagen slutar på 11 poäng, vilket innebär att det blir lika. Spännande tävling ända in i slutet och varje liten art räknades. Tillsammans har de båda lagen fångat 18 olika arter. Det har varit 24 riktigt intensiva timmar. Tack så mycket för alla kommentarer, likes och meddelanden. Glöm inte att prenumerera och att kommentera i kommentarsfältet vart ni vill att vi ska spela in nästa säsong. Vi ses!